Hej och välkommen till Rapodden som i detta avsnitt ska kolla närmare på Revolution Race Q2-rapport för 2023-2024. De har ett brutet räkenskapsår. Revolution Race, de säljer kläder, skor och accessoarer för friluftsliv. Revolution Race, eller RVRC, har 9000 ägare ungefär på Avanzas plattform, värderas till 7,2 miljarder och största ägare är Altor med 31% utav bolaget. Här finns inte några segment på samma sätt som många andra bolag har, utan allting ligger i en och samma korg skulle man kunna säga när man läser rapporterna. Sen så har man ju såklart olika segment som man faktiskt säljer i på sin onlinehandel och så, men rent rapporteringsmässigt så hamnar ju allting på ett och samma ställe och då skulle man väl kunna säga att deras enda segment är att erbjuda högkvalitativa funktionskläder för människor med en aktiv livsstil som de själva uttrycker det. Till skillnad från många andra märken så säljer Revolution Race direkt till konsument via sin egen hemsida. Alltså du kan inte gå in i en Stadiumbutik eller till Naturkompaniet eller liknande och hitta deras grejer där, utan man måste gå in på deras hemsida och handla. Eller ja, man kan ju faktiskt också sedan en tid tillbaka även handla deras grejer via Amazon, har de öppnat en butik igenom där också. Men målet är att få bort så många mellanhänder som möjligt för att kunna sänka priserna och höja sina egna marginaler. Trots det så är det inte något lågprismärke vi pratar om här. Sen är det inte svindyrt heller för den delen. Jag tror väl att det ska vara ganska populärt bland hundägare, har jag förstått det som. Jag har ingen hund själv, men jag har pratat med några som säger att många aktiva hundägare går runt i deras kläder. Har faktiskt några plagg själv också för den delen som jag är väldigt nöjd med, men sen ska jag inte direkt påstå att jag provat en stor del av deras katalog. Då ska vi kolla lite siffror här från den senaste rapporten och bruten räkenskapsår som sagt, så att det här är deras Q2 som kommer här i januari och Q2 är deras bästa kvartal rent resultatmässigt och det ser vi ganska tydligt här. I föregående Q2 så ser vi att omsättningen är betydligt högre jämfört med efterföljande 3 kvartal för att ändå ta ett rejält kliv uppåt på den senaste Q2 här och den överstiger även föregående Q2 riktigt rejält också. Från 509 miljoner upp till 613, upp en 20% omsättningsmässigt. Längre ner i resultaträkningen så ser vi att även rörelseresultatet och vinsten ökar rejält här och får ju inte bara hjälp av ökad omsättning utan även av ökade marginaler. Rörelsemarginal upp från 20,5 till en bit över 23%, vinstmarginalen från 16 till 18,5. En fin ökning det såklart, men samtidigt är man en liten bit ifrån målet där på rörelsemarginalen som ligger på 25% som man sagt man ska uppnå innan det här räkenskapsåret är slut. Får vi se om man kan lyckas med de sista 2 kvartalen, kanske blir tufft, men ja, lite mer om de målen längre fram här. I nuläget befinner man ju sig framförallt i Europa. Vi har ju områden här för Norden och DACH, eller DAC, jag vet inte hur man uttalar det där, men det är ju då Tyskland, Österrike och Schweiz som är med i det området som är det största försäljningsområdet för tillfället. Tillsammans med Norden då så blir det 80% av omsättningen i nuläget, men man expanderar till olika marknader runt om i världen också. Nu senast har man ju tagit sig in i Japan, Sydkorea och Kanada bland annat. Här har vi lite urplock från vd-ordet och ja, vi kan ju fortsätta där på geografin där som vi nyss nämnde och se där att det är utanför Norden den stora tillväxten sker just nu. DAC och övriga världen växer ju 26 respektive 23% här i kvartalet. Norden växer med 8%, fortfarande tillväxt men inte på samma nivå. Här nämner man då en svagare konsument i Norden då framförallt som en orsak. Sen så är man väl kanske lite mognare också på den marknaden, kanske är lite svårare att växa här som man är lite mer etablerad jämfört med andra marknader utanför Norden. Man lyfter också att man har lanserat ett nytt alpint sortiment som har gett bra resultat här under Q2. Alltså det här är ju då för perioden oktober till december, så att har man ju då lanserat då inför vintersäsongen och ser ut att ha fungerat bra då om man ska tro på vd-ordet här och det är väl så här man kan växa då även på marknader som man är mer etablerad på, att komma in i lite nya kategorier som man inte har funnits på förut. Det ser också ut som vi kan se fram emot lite nya finansiella mål här under våren, för de målen man satt upp för några år sedan, de löper ju ut här nu i sommar 2024. Så vi får väl se här vad man har för nya målsättningar framåt. Även om det inte är tekniskt sett omöjligt så ser det väl lite tufft ut i nuläget att kunna nå upp till de där målen man satt upp här redan till sommaren. Vi kan ju gå vidare direkt här till de övriga punkterna och se de finansiella målen där som säger att man ska nå en försäljning om 2 miljarder senast 2023-2024, ha en ebit-marginal om minst 25% och dela ut 40-60% av vinsten efter att ha beaktat finansiell stabilitet och tillväxt. Försäljningen i de 2 första kvartalen ligger på lite under miljarden, men då får vi komma ihåg att Q2 här ska ju vara deras bästa kvartal, så det kanske blir tufft att nå upp till 2 miljarder redan till sommaren här. Man ligger på 1,7 miljarders försäljning om man kollar på rullande 12. Ebit-marginalen, ja, uppe på 23,3%, ja, alltså visst, man kan ju nå dit något enskilt kvartal, det var inte länge som man gjorde det senast i ett kvartal, sen är ju frågan om man kan ligga där permanent, det är ju en helt annan sak.
När det gäller utdelningen så för min del så får de gärna använda alla pengar till att försöka växa så här starkt, men visst, det är väl trevligt att få lite utdelning också, men ja, för min egen del så tycker jag väl kanske inte det är lika intressant som de andra 2 första målen där. På tal om just marginalerna så ser vi där på Pinpoint Estimates så la ju konsensus, om vi kollar på EBIT-nivån, där missar man ganska rejält. Den blev ju 20% högre, man gissade runt 118 miljoner, det blev 143, så att här överraskar man väl marknaden lite grann med de starka marginalerna, och visst, då kanske man kan göra det igen och komma upp mot den där 25% som man har som mål här inför sommaren. Kursutvecklingen ser vi här, och den har ju inte varit jätterolig om man suttit med sen noteringen där som verkligen kom på, ja, i princip på toppen där under hösten, vintern 2021 när allting var så högt värderat, kom in där kring 80 kronor. Nu står man i 64 kronor, så ner 27% sen IPO:n, men man är i alla fall upp 4% nästan på den här rapporten, gick man upp här under rapportdagen. Siffrorna fortsätter ju alltid att vara imponerande och växer ju fortfarande riktigt bra, men man får ju betala därefter också i P25 på det här just nu, vilket kan kännas lite, ja, men lite vanskligt ändå. Alltså, det är inte någon Fortnox-värdering på det här, absolut inte, men samtidigt så, ja, så länge man växer på som man har gjort så då är det väl inga problem, men frågan är ju när tillväxten börjar bromsa in. Samtidigt så finns det många marknader kvar att växa på också, och man har bevisat på att man funkar ju på mer ställen än bara här i Sverige och Norden. Sitter ju själv här som aktieägare i Revolution Race och funderar på det här. Brukar ju ha en tendens att försöka undvika för mycket högvärderat i portföljen. Hade en hel del sånt, eller ja, inte en hel del, men lite för mycket sånt i början när jag började investera. Och det har väl bara varit positivt för min portfölj, för det var en hel del skräp jag hann och städa ut där innan de totalt havererade kursmässigt. Sen så ska man ju tillägga att Revolution Race var vettigt värderat, får jag ändå säga, när jag kom in i de här under hösten. De har ju stigit riktigt rejält sedan dess, så det har ju varit en riktigt trevlig resa för min del då, som kom in med väldigt bra timing. Men jag sitter väl kvar här för tillfället i alla fall och hoppas att tillväxten fortsätter ett tag framöver. Jag får väl helt enkelt flytta över dem till högrisklådan där det kan vända ganska snabbt åt alla möjliga håll. Det är bara att kolla på XVivo som är, ja, den får väl hamna i extremrisklådan då. Det är bara att kolla på hur den gick på rapportdagen, så får ni se vad som kan hända när man går in i bolag med aningen hög värdering, om vi säger så. Men sammanfattningsvis då så ser det väl bra ut här siffermässigt i den här rapporten. Sen får man väl ha i åtanke att när man äger bolaget så kanske man blir lite för positiv också och bara ser de bra sidorna, men tycker ändå det ser bra ut än så länge här. Gäller det som sagt att ha koll på hur tillväxten går här, om den bromsar in eller inte framöver. Då återstår det bara att nämna att det här är bara en kort presentation av ett bolags senaste rapport och ska inte tolkas som någon form av rekommendation av bolagets aktie. Extra viktigt att tänka på nu eftersom att jag själv är aktieägare i det här bolaget och kan ju ha en undermedveten tendens att måla upp en finare bild än vad som faktiskt är på pappret. Så att jag vill trycka lite extra på att gör din egen analys, följ inte blint vad någon annan gör när det gäller dina egna investeringar, och kom också ihåg att all form av investering är förknippad med risk. Tack för din tid och tack för att du har lyssnat och tittat på Rappodden, som du finner dels på YouTube och som podcast i videoformat på Spotify eller endast med ljud där du lyssnar på podcast. Ni får det så bra där ute, så hörs vi i nästa rapport.